Jag heter Monique, jag kallas Messi. Hej, jag heter Jose, jag kallar mig på Zlatan. Jag ska skjuta på honom, han ska stå och målvakt. Vi ska inte skjuta bollen, jag kommer inte fånga något. Byta boll! Sluta! Sluta gå ifrån. Jag vill inte skjuta på 3. Skjut inte hårt. 46. Ett mål. Två mål. Tre mål. Du behöver inte fånga. Kör nu bara. Men kör. 36. Kör. 36. Jag ska fånga nu alla. Jag måste fånga. Slut. Hej då. Sitt in nästa gång.